Hej och välkommen till en ny video här på våran kanal. Det har ju hänt så mycket sen sist och man hinner som inte filma allting och det. Men jag tänker att vi alldeles strax ska börja ta igenom det. Men just nu brinner det lite i knutarna, precis som vanligt. För att idag ska vi få hem våra balar. Och vi har faktiskt kvar några balar från när branden. Och de har ju inte vi kunnat använda. Jag har ju tänkt att jag skulle använda dem till själva odlingen. Men det har jag som inte hunnit blivit att använda alla. Så att ni ser ju, de är ju så härligt uppbrända. Så att de ska vi idag riva upp så att vi ska hiva iväg dem. För att vi behöver platsen för att sätta upp nya balar helt enkelt. Gross. Kolla in den här grön äckelfläcken. Det var inte riktigt myspys det här inte. Jag hoppas att det inte är någon ormäckel här. Blä! Bort, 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 bort. Inga ormäckel här. Jag fick telefon precis. Jag filmar just nu. Jaha. Han var ruggigt möglig. Oh. Jag tar väl de här borta här då. Ja. Alltså kolla. Mums filibaba. Något. Och när de har stått ett tag, då får de såna här härliga svampar. Det är mysigt. Så då är alla balar uppe. Eller öppnad i alla fall. Så det är lätt att bara flytta på dem dit de ska sen. Förutom den där borta då, såklart. Den är som åt fel håll. Så att det kändes konstigt då, att försöka få bort nätet då. Ja. Såklart var ju den enda balen som vi inte hade sprättat upp. Den var ju faktiskt helt riktig. Så nu får den vila under ett växthusplast så länge. Så får vi försöka puffa upp det där höet och kanske stoppa i sopsäck eller någonting och använda till kaninerna så länge. Jag vet inte riktigt hur vi ska göra. Det är som det. Tänkte kan jag visa lite nu getterna här. Ska vi se. De har ju fått en betydligt större hage nu. Så att de äter och har det gott. I stort sett hela tiden nu. Jag har bara haft en incident där de har råkat rymma ut. Men det var för att den råkade rymma ut. De var lite väl exalterade när vi sprang här i backen för vi kastade frisbee. Oj, beror på det. Jag har en frisbee ute på åken som jag måste gå och hämta innan han kommer och hämta balarna. I vilket fall som helst. Eller så här diskar, ni vet. Diskgolf. Och då var hon så exalterad så att hon följde med. Och så råkade hon tränga sig igenom i en av hålen till nätet. Så att, men det har gått bra. Thank you.
Så här har vi våra balar. Ja, det blev ju rosa balar i år och jag är ju jättenöjd för att jag älskar ju rosa. Så att, jag tycker det är gulligt. Men som jag fattar det, om jag har räknat rätt, det är inte en hel självklarhet, så är det 26 balar i år. Jag tror att första året vi slog så var det 34 balar kanske. Och förra året var vi färre, 31, om jag inte minns fel. Så att det är betydligt sämre i år. Jag trodde att det skulle bli några fler. Med tanke på när han väl slog så såg det ut som det var så himla mycket gräs. Så att jag är inte missnöjd egentligen. Vi har så att det räcker för oss. Med tanke på att vi har så pass lite djur så kommer vi välja att ta mindre balar än vad vi brukar ha tagit. Så att, men jag tror att vi klarar oss ändå bra på det. Titta! Titta, titta! Där har vi den. Så att nu när vi har haft Kimmy här på besök som sagt så har vi varit ute här på åken och kastat. Det är ganska kul. Jag försökte få dem att spela brännboll också, men de var inte riktigt med på min idé. För, fattar ni? Spela brännboll på den här plan. Magiskt! Niklas är uppe och slår bort lite brännässlor. Getterna äter faktiskt inte brännässlorna under tiden nu. De fortfarande bränns. Men så fort man har slagit dem så är de där och äter dem efter några timmar. Igår. Nej, det var inte alls igår. Det var i morse. I morse när jag vaknade, då fick jag så här att jag fick tänka att oj, vad är vi för dag idag? Och så satt jag och räknade. Det är dag 19 på äggen. För jag har stoppat in nya ägg för kläckning i äggkläckningsmaskinen. De ska ju ligga där i 21 dagar tills det är dags för kläckning. Och så kom jag på att idag är det dag 19 och det är då man brukar ta bort grindarna. Och när jag skulle plocka bort grindarna här i morse så tänkte jag att jag lyser ju äggen en sista gång också. För att vet ni, det är ju så fantastiskt. Vi har haft 100% befruktning på de här äggen den här gången. Det är typ helt omöjligt. Men den här gången hade vi det. Så jag tänkte att jag skulle kolla, har alla överlevt? Jag kom bara till 3 ägg. För att när jag höll i tredje ägget så känner jag hur det krafsar och det piper. Så jag inser ju att, jisses, den är ju på väg att kläckas nu. Och så att nu stod jag här och lyste med lampan in i äggkläckningsmaskinen. För jag vågar ju inte ha öppet för att fukten ska hålla sig kvar där inne. För annars finns det risken att hinnan inuti ägget torkar ut. Och då tar sig den inte ut för det blir för tjockt för kycklingen att ta sig ut. Men jag såg tyvärr inte att äggskalet rörde sig som det brukar göra när man ser att det andas. Så att jag hoppas att den var bara i viloläge så man den orkar ta igen sig. Men jag är osäker på om den där överlever. Det känns lite surt men det var ju inte min mening. Något vi har investerat oss i år, det är en sån här liten, ja, vagn. Så att det är äntligen enkelt faktiskt att gå runt med allt vatten här på gården. Det enda som är lite mäckigt är när man kommer till backen och ska försöka ta sig ut utan att antingen hela vagnen tippar över den själv eller att den inte går riktigt att parera.
Hej Tjolven. Ska du få nytt vatten? Bit inte sönder den där. Den är inte hård plast. Är du törstig? Jag har inte använt mig så jättemycket av den här mjuka vattendunken tidigare. För att jag har ju varit utan lock redan från början när jag fick den. Men då fick man vara lite street smart. Och ta ett kryddlock. För det passade visst. Det funkar. Men det ser lite roligt ut att det står rosmarin. Men nu vill jag ha lite tips faktiskt. Den här kära lilla dunken. Med, eller dunken, hinken med vatten. Det blir ju så fort alger i det där. Och jag och min kompis Sandra har tittat mycket på lösningar. Hur man ska försöka hålla algfritt i ja, det hästarnas vatten har det varit då främst. Men det funkar ju även bra till getterna då. Men jag vill veta, hur brukar ni göra för bästa sätt? För att de sätten som jag kommer på så här på rak arm, det var någonting om att man stoppade någonting i botten. Det såg ut som typ nästan en silikonklump eller någonting som flöt runt och då höll algerna sig borta. Och den andra versionen var guldfiskar. Guldfiskar kändes faktiskt som mest logiskt, men grejen är ju det att vad händer med bajset? Vad händer med bajset när det är av fiskarna? Det känns ju inte så fräscht att ha till djuren. Så att jag är som konfundersam. Hej Tjolven, vill du vara med mig va? Ja, vill du vara med mig va? Ja, ni sitter säkert och funderar på varför jag sitter och skördar daggkåpor. Jag har ju tittat på Moa Magdalenas kanal. Och man kan ju faktiskt ha egna trädgårdsapotek, om man så fint kallar det. Med egna medicinalväxter. Och om jag har fattat det rätt, så är daggkåpa jättebra att använda till exempel till mensvärk, magkatarr och en massa andra bra grejer. Jag måste läsa på lite mer. Men det var bara liksom häromdagen som jag bara gick över det här lilla fältet här på gräsmattan. Så bara, men titta, äntligen, vi har faktiskt egen daggkåpa. För jag fick faktiskt en liten daggkåpa av min svägerska. Men den har inte dött, men det är inte mycket. Jag tror att det tippar en 3-4 blad där. Så jag var lite ledsen över den som jag hade planterat ner. Men den tar sig väl den också. Men därför blir det ju jättebra när man har ett helt, kan man säga, fält. Nej, det kan man inte säga, för det är betydligt mycket mindre än ett fält. Det är typ en kvadratmeter. Men tillräckligt för att kunna samla på sig att ha under en längre period. Så då gör man te på det här, som jag fattar. Så ska det hjälpa mot till exempel mensvärk. Ska bli intressant att testa. Och tada! Här har vi dem. Årets vinterförråd. Eller vad man nu kan kalla det. Det bör ju räcka för oss för i år.
Det känns i alla fall jättebra att ha fått tillbaka dem. Eller fått tillbaka, fått upp dem till gården helt enkelt. Men det är lite tomt nere på åkern nu. Jag har ju själv sett det tidigare som när man har tittat ut över åkrarna och det och sett alla balar. Det har sett ut som små pärlor. Det har ju varit ganska mysigt. Lite fint, så dekorerande. Nu har det bara varit grönt överallt. Men det blir bra det också. Det är för en bra sak. Det har varit så fullt upp den här helgen så att jag har som glömt att filma vidare. Men ni vet ju att jag pratade tidigare i videon om att jag hade en kyckling där som jag var lite tveksam på. Och nu har vi ett gäng kycklingar. Så jag tror det har gått bra ändå. Eller hur, kompisar? Jag tror jag har räknat till att de är 6 stycken nu. Så att jag ska börja fixa i ordning buren nu. Så de ska få flytta till den tills vidare. Är det det, lilla far? Där ska du. Och du också? Så, gå in med dig då. Ska du gå in den där vägen då, kanske? Polan är ju där inunder. Ja, precis. Men, kom igen. Titta här då. Åh, perfekt! Har man bara fått en till att börja picka, då brukar resten hänga med. Så, jag hade faktiskt räknat fel. Vi hade faktiskt fått 7. Så att det är bara 3 kvar utav de här 10 äggen och de hade faktiskt kläckningshål allihopa och jag var där och tittade till dem. Jag brukar putta i en droppe vatten bara för att, dels för att se att de lever, men sen också för att återfukta själva hinnan i ägget samt att de inte ska känna sig eller att de blir uttorkade rent törstighetsmässigt också. Jag vet inte hur vanligt det är egentligen, men jag vet att om man har dem länge i äggkläckan i huvud taget så vet jag att man kan ju stoppa in ett litet fat med vatten i för att de inte ska dö av uttorkningen. Så att det brukar jag gjort och alla 3 reagerade väldigt skarpt så att, och det ena var hade spricka nästan över hela skalet. Så att jag ska till stallet nu och då borde jag ha kommit någon kyckling i alla fall till när jag kommer tillbaka. Men innan jag far till stallet så måste jag ju även berätta att vi har ju fått fler tillökningar. Inte bara kycklingar, utan kolla här. Lilla Saida har blivit mamma. Titta, så söt hon.